Ja, kom igen nu, Emma! Då skulle vi inne på banan kunna ha Emma Gustafsson från Linderöd, tävlande för Skånska körsällskapet. Jobbar i hemtjänsten. Förutom hästarna så är det fotografering som gäller. Hon har kört sedan 2007. Bästa resultaten är två totala vinster i lättklass. Det är kul att köra. Kom igen, Emma! Variation i sporten. Gromen där bak, det är Tobbe Ankermark som är djurinstruktör. Och han kom igen, blåsa på! Ja. Emma som kan lita på att han gör det han ska. Ponnyn är Winterborg Rocket, 19 år gammal. Winterborg Rocket är duktig på att tagga till när det gäller olika cirkushäst i hagen. Emma Gustafsson, Tobbe Ankermark.